Pappa, är det långt kvar? Sluta tjata nu, Melker! Jag vet inte vad jag har sagt! Vad heter det där skitstället vi skulle till nu? För det första är det inget skitställe, och för det andra ska du sluta gnälla någon gång, Frida! Nej, jag bara frågar vad det hette ju! Det heter Stinkvikens camping, lilla gumman. Jag är kissnödig, pappa! Kissnödig? Det var ju bara 5 minuter sedan vi pinkade allihopa! Sitter och dricker öl där bak, eller vad är det frågan om? Nej, men jag är kissnödig! Vi måste stanna och äta snart, Karl-Edvin. Mamma, jag glömde mina p-piller hemma! Nej, men Frida då? Det gör väl inget? Morsan har ju hela handväskan full av tenor. Och förresten ska väl inte du ligga med någon nu när vi är på semester, Frida? Frida har fått mens, Frida har fått mens. Frida har fått hår på musen, Frida har fått hår på... Nej, men sluta bråka nu, barn. Men Melker är så jävla dum i huvudet. Frida har fått hår på... Nej, Karl-Edvin, hur glömde jag solhatten på köksbordet? Synd om dig. Men jag vill ha min solhatt. Vi måste vända, Karl-Edvin. Vända? Vi har ju för fan kört 60 mil nu. Ja, men då måste vi stanna vid nästa bensinmack och köpa en solhatt. Är det långt kvar till nästa bensinmack, Karl-Edvin? Det vet väl inte jag heller. Det borde väl du veta, och kör inte så fort här. Är det du eller jag som kör? Nu vet han inte det heller. Och sluta hicka nu, Melker. Men titta, nu väcker du Hildegard också. Jag vill hem, jag vill inte. Jag är hungrig. Ungkarlar, njut så länge ni kan.